medverkande idag är Ida Nilsson, Gunnel Börjesson, Emily Melin, Greger Salefjord och Nina Selander. Välkomna till Mörrumskyrkan. Idag firar vi den första söndagen efter trettonde dagen. Och kollekten tillfaller Mörrums blomsterfond. Och jag läser ur vårt kollektcirkulär. Din gåva gör det möjligt för oss att under två tillfällen per år fira församlingens jubilarer som fyller 80, 85 eller 90 år eller 90 plus. Med middag, tårta, sång och musik. Födelsedagskalasen ger möjlighet för att alla ska kunna fira sin födelsedag, även om man inte har några anhöriga. Att sätta en liten guldkant på sin högtidsdag. Så detta rekommenderas varmt och man kan då swisha pengar till det här kollektändamålet och skriva dagens namn, datum och Mörrums blomsterfond. Och sen kommer det här swishnumret att visas i slutet av gudstjänsten. Rubriken för dagens söndag är Jesu dop. Och vi kommer att fira gudstjänst varje söndag i Mörrum kyrka med bland annat tacksägelse för våra avlidna. Endast personal och kyrkvärdar kommer att delta så länge pandemin pågår. Nästa söndag den 17 januari är det gudstjänst här i Mörrum kyrka klockan 10 med Ivan Knetsy och Marco Bonacci. Och den sänds alltså på vår Facebook-sida och den går även att se via vår hemsida. Och då går man in på svenskakyrkan.se/mörrum-holm. Varmt välkomna och vi lyssnar till kyrkklockorna. Thank you.
Faderns och Sonens och i den heliga Andes namn. Amen. Vi döps till gemenskap med Jesus Kristus, tillsammans med alla, genom tiderna och över hela jorden. Vill vi följa honom i liv och död med hopp om uppståndelse. I dopet görs ingen skillnad mellan människor. Ingen är störst eller minst, först eller sist. Alla är vi ett i Jesus Kristus. Tredje Gud, som genom den helige Ande bekräftade Jesus uppdrag, låt oss också höra din röst och ta emot din kallelse. I Jesus namn. Amen. Den gammaltestamentliga läsningen är hämtad ifrån Jesaja kapitel 42. Så säger Gud, Herren, detta är min tjänare som jag ger kraft, min utvalde som jag har kär. Jag låter min ande komma över honom. Han ska föra ut rätten till folken. Han ropar inte, han höjer inte rösten. Hans stämma hörs inte på gatorna. Det knäckta strået bryter han inte av. Den tynande lågan släcker han inte. Trofast ska han föra ut rätten. Han ska inte tyna bort eller knäckas innan han fört rätten till seger på jorden. Fjärran länder väntar på hans undervisning. Så säger Gud, Herren, han som har skapat himlen och spänt upp den, brett ut jorden med allt vad den alstrar. Han som gett liv åt människorna där.
livsande åt dem som vandrar på jorden. Jag, Herren, har i min trohet kallat dig. Jag tar dig vid handen och skyddar dig. Genom dig ingår jag ett förbund med mitt folk till ett ljus för de andra folken. Du ska öppna de blindas ögon och befria de fångna ur fängelset, ur fängelsehålan, dem som sitter i mörkret. Så lyder Bibelns ord. Gud, gör ditt levande bland oss. Hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Jag läser ifrån Matteus evangeliets tredje kapitel. Jesus kom från Galileen till Johannes vid Jordan för att döpas av honom. Men Johannes ville hindra honom och sade: det är jag som behöver döpas av dig, och nu kommer du till mig. Jesus svarade: låt det ske. Det är så vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten. Då lät han det ske. När Jesus hade blivit döpt steg han genast upp ur vattnet. Himlen öppnade sig
och han såg Guds ande komma ner som en duva och sänka sig över honom. Och en röst från himlen sade: detta är min älskade son, han är min utvalde. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vi behöver lära oss bli stilla och be. Det är mycket som händer när vi blir stilla inför Gud. Himlen välver sig över oss och ger oss glimtar av sin verklighet. Jag har fått ha min äldste son hos mig på jullovet. Och jag kände mig lite som fadern i liknelsen om den förlorade sonen. Jag kände mig hel när min son kom hem, när jag omfamnade honom. Mitt hjärta kändes helt och jag ville ställa till med fest. I relationen till våra barn tror jag att vi på något sätt kan få en bild av hur Gud älskar oss, vill ta hand om oss och ständigt påminner oss om att vi är hans barn. I bönens språk kan vi på något sätt greppa hur sonen vill lyfta av vår skuld så att vi kan leva hela och fria. För att vi verkligen ska förstå hur djup Guds kärlek till oss är, ger han oss en hjälpare, den helige ande, som blåser nytt liv i det som är visset och dött. Här går den ström fram vars flöden givar glädje åt Guds stad. Jesu Kristi dop till döden är det nya livets bad. Nya människor, sonen lika, klädda i hans renhetsgrud, vill du dana av oss, Gud. Johannes är den rösten i öknen som ropar ut budskapet, även i vårt liv som ibland kan kännas som en öken, om att alla människor ska få se Guds frälsning när de banar väg för Herren. Något stort ska hända. Det är den himmelske fadern som drog ut de stora folkskarorna ut från Jerusalem och ut i judaöknen och skapade en förväntning i deras hjärta. Det är den himmelske fadern som rör vid ditt hjärta, mitt hjärta och våra hjärtan. Där nere vid floden Jordan sågs inte bara de många människorna och Johannes döparen. Där ser vi Jesus. Och det är in i Jesu närvaro som fadern vill dra oss. Jesus är den som kan mätta vår hunger och släcka vår törst. Vi döps i faderns och sonens och i den helige andes namn. Det betyder att den himmelske fadern vill ha oss till sina barn. Till Jesus säger fadern: du är min älskade son. Du är min utvalde. Det är som att dessa ord inte bara landar i Jesu liv. Det landar också i oss, i våra liv, när vi håller oss nära Jesus. När vi är i Kristus, som aposteln Paulus skriver. Här finns stora hemligheter att upptäcka. Kan du höra vad Gud säger till dig? Lyssna i ditt hjärta och du får svar på det som är din och alla människors djupaste existentiella fråga. Är jag älskad? Rösten från himlen säger: du är mitt älskade barn. Jag har en plan med ditt liv. Folkbibeln översätter den här texten: och en röst kom från himlen: du är min son, den älskade. I dig har jag min glädje. Försök föreställa dig hur fadern säger så till dig: i dig har jag min glädje.
Det finns vissa ögonblick i livet som man aldrig glömmer. Förklarande stunder som är självklara på något sätt. Om man förstår utan att någon behöver förklara. Som när jag, efter att inte ha sett min äldste son på 2 månader, fick hålla honom i min famn och vi fick säga till varandra hur mycket vi älskar varandra. Det är något som är ordlöst, tidlöst, tyngdlöst. När Jesus startar sin verksamhet på jorden så väljer han att börja just vid Jordan. Jordan är jordens lägsta punkt. Den ligger 400 meter under havsytans nivå. Den ligger i den största förkastningsbrickan på jorden. Den börjar vid Genesarets sjö, går ner genom Jordandalen och Döda havet och Röda havet och sedan genom Etiopien och ner mot Mosambik. Jag tror att det ligger något mycket viktigt i just detta. Jesus börjar sin verksamhet från Jordan. Han börjar nedifrån på jordens lägsta punkt. Ingen människa kan ha sjunkit så djupt, så långt ner, kan vara så under isen att Jesus inte kan rädda henne. På vägen från Jordan och mot Golgata ser vi hur Jesus möter människor. Han möter de sjuka, de sargade, de hungriga, de längtade, de fyllda av sorg, men också de som är självgoda, färdiga och hårdhjärtade. Och i alla dessa många berättelser kan vi känna igen oss själva. Vi finns med där och han tar oss med sig på vägen upp till Golgata där alla onda andliga makter släpper taget om oss. Bördorna lyfts av och vi hittar ett nytt liv. Fadern, sonen och den heliga anden har mött oss vid floden Jordan. Den varmaste bilden är fadern som sträcker ned sina 2 händer, sonen och den heliga ande. Och han tar tag i oss, drar oss upp ur våra hjulspår som vi fastnat i och lyfter upp oss i sin faders famn. Och vi hör pulsslagen ifrån Guds faders hjärta. För dig, vi är älskade. Vi får resa oss upp och förenas i den kristna kyrkans världsvida trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedstigen till dödsriket, på 3:e dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi får tillsammans be vår överlåtelsebön. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Herre, hör vår bön. Oh,
Gud, himmelske Fader, vi ber om att du ska ikläda oss Jesus innerliga medkänsla, hans godhet och kärlek. Hjälp oss att ge goda vibrationer, sprida läkedom och glädje till de människor vi möter. Gud, vi ber om nåden och insikten att inte ständigt behöva framhäva oss själva. Gud, hjälp oss att öva oss i ödmjukheten. Herre, bevara din kyrka från att uppfyllas av verksamheter utan innehåll. Ge alla som arbetar i församlingarna en längtan att du själv ständigt ska stå främst i allt som görs. Låt din förståelse och din förlåtelse bli tydlig också i församlingens arbete, så att fel och brister inte får förgifta och förstöra gemenskapen. Hjälp oss att alltid ha Kristus som föredöme, så att vi kan följa honom i tankar, ord och handlingar. Låt vardagen bli en del i livet med dig, och inte en frestelse som drar oss undan din gemenskap. Herre, du som för vår skull gått in under mänskliga villkor, kommer vi med all vår längtan att du ska bli igenkänd och tillbedd över hela världen. Bryt människors fördomar och skapa en längtan efter din närhet. Öppna alla skuldtyngdas ögon så att de ser den förlåtelse som din son vunnit för allas överträdelser. Lovad vare du, Herre, som utlämnat dig själv till ett jordiskt liv för att rädda oss till himmelskt liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för henne i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Gerd, Elsa, Birgitta Mattsson, i en ålder av 83 år, en månad och 16 dagar. Gud, låt ditt eviga ljus lysa för henne. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Vi får tillsammans be den bön som vår Herre Jesus Kristus själv lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Vi får sjunga vår lovsalm, psalm 769.
Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Låt oss gå i frid och tjäna Gud med glädje.